Tjena allesammans, Noclip här, och idag ska vi spela ett spel som heter Alien Nation. Det är ett spel som en polare till mig har gjort i ett projektarbete på hans högskola. Han heter Henrik Rosenborg och håller på med grafik och design och sådana saker. Till exempel det är han som har gjort de här växtliknande sakerna som man ser framför sig här. Så vi sätter igång och spelar det här spelet. Press space to start. Okej. Space. Use de där to move. Okej, då flyger runt lite. Jag tror det verkar som att vi är den här snubben. Det här är första gången jag kör det, så jag kommer att förstå lika mycket som ni gör, ni som kollar. Tror att vi ska till höger. Det känns som att min gubbe eller vad det är vänd åt det hållet. Vi flyger vidare. Alien Nation. Det verkar så här skön stämning, lite så här mystisk och så, men vi flyger vidare. Musiken var riktigt skön. En snubbe här. Springer ifrån mig, eller springer han och åker ifrån mig. Kom hit nu! Nähä, skit i då. Oj, nu bara lysa och grejer. Oh, nu kommer någon. Say something. S. Hello. Nähä. Oh. What? Jag kan inte röra mig. Fan, du är dumma mot mig. Stupid outside, go away. Liv, vad fan? Aj. Men vad fan? Ja, nu gick jag apeshit väg alltså. Ja, nu blev jag inte så glad. Your outburst drove them away. Now you're alone again. Ja. Får jag vara själv igen. Oh! Jag ska döda han med, eller i alla fall skicka bort han med det jag säger. Reflect. Help. Och toen. Eller någonting. Oh, jävlar. Många det var. Men i fall var de här som var dum mot mig i början, tror jag. Oh. Nej, aj. Fan. Jag kan inte slå mig. Där. Oh, två till. Jag tar dem. De verkar inte göra så jättemycket. Men inte hittills i alla fall. Oh. Vad ledsen han ska... Oh! Understand. Sorry. Vad fan är det här för någonting? Eller ska jag ta den? Sorry. Okej. Okay. Bling. Ja, ja. Det var väl något bra antagligen kanske. Oh! Flyger vidare. Dö. Oh, sorry. Nu fick jag inte sorry igen. Oh, aj, fuck. Oh! Jävla vad stor han var. Aj, aj, weird. Aj. Han flög iväg nu. Jaha, oj jävla. The big ones lead the small ones. Okej. Okay. Skjut jag väl den stora då? Borde kunna ställa sig här. Nu kan han inte skjuta mig. In a larger crowd the big ones are tougher. Ja. Okej. Okay. Kan du dö eller? When you speak too rapidly, your words lose their meaning. Jaha, okej. Okay. Får väl prata lite sakta då. Jag har fortfarande inte förstått vad det här är. Jag tar väl den. Jävlar vad många de var nu. Oh!
Ja, jag fick en på mig. Och jag vet inte, har jag någon liv eller någonting? Jag tror inte det. Inte vad jag sett i alla fall. Aj! Sluta slå mig! Oh, jävlar, det var tur. Ja, du var all... Sorry. Han såg så ledsen. Oh, jäklar vad många... Kan jag få dö på en direkt? Yes. Nej, fuck. Leave weird. Oh. Den ställer sig precis ovanför dem. Sådär. Flyger... Oj, oh, ja, men vad jävlar vad många! Åh! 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 Aj! Nu dör den, sådär. Eller dör den, man... Den flyger iväg i alla fall. Gud, vad ledsen du var då. Aj! Jag kommer till sådana här, sorry. Jag tar väl det då. Oh, jävlar vad många. Men bara jag tar den stora så kanske de andra drar. Aj! Aj, fuck. Oh. Ska jag ta... Aj, jävlar vad många. Aj! Så nu, kan ni andra dra eller? Åh! Nej. Jag märkte nu att jag var grå innan. Och nu blev jag lite grönare. När jag tog ju sorry. Aha, nu förstår jag. Det står... Åh! Desto mer skit man får på sig, desto gråare blir man. Och när man får ett sorry... Jävlar vad mycket skit jag fick på mig nu. Det här är liksom... Fucking endgame boss, snackar vi nu. Oj! Och nu kommer jag ragea snart. Enligt min gubbe, tror jag. Åh, fan, ja nu. Stopp! Jag vet inte, dör de? Efter att man har gjort så där, tror jag. Tycker du var så skön stämning? Åh, vad är det nu? Jag kan inte röra mig. Hello! Jag fick en kompis! Hello! Ja, vad händer nu? Ja, då var det slut! Henrik Rosenborg, han som står högst upp där, är han som jag känner. Cred till alla andra också. Ja, det var ett intressant spel. Åkte runt och pratade med folk. Och sen fick man en kompis till slut. Det var lite kul. Så ja, hoppas ni tyckte om det här spelet. Så hörs vi senare. Peace!